Hej och välkommen. Nu är det så här. Oops. Tack så mycket. Vem är det som är närvarande? Tapeterna. Vilka tapeter? Vilka tapeter menar du? Ursäkta. Vill du förtydliga dig? Vidröra. Vad menar du med vidröra? Vill du upprepa dig? Vad menar du? Fan, du tar den laddan då. Jag? Vad menar du med dig? Är du i den här lägenheten just nu? Jag ska bara hämta laddare till den här kameran. Eller vad menar du? Alltså jag skojar inte där. Jag känner närvaro. Jag känner rysningar i hela jävla överkroppen. Vad heter du? Huvudvärken. Huvudvärken? Alltså det är så här också. Varje gång jag hör honom säga någonting. Alltså jag ryser i hela jävla kroppen. Vill du berätta för mig vad det heter? Bli vänner. Vad menar du med bli vänner? Vad menar du med det? Vadå bli vänner? Vill du vara lite mer tydlig? Luktade. Vad menar du med luktade? Kabel. Kabel. Okej. Okay. Vad menar du med kabel? Menar att jag har kablar här? Vill du berätta för mig vad du heter? Vem du är? Vrida. Vrida? Vad är det som ska vridas? Vad är din avsikt med att vara här? Jag vill bara prata.
Nu var det så att han försvann. Sist han sa, vilken nörd är ute. Det kan jag också tolka olika om. Men alltså, om jag ska vara ärlig nu så... Jag får verkligen rysningar. Och det är inte för att jag är rädd eller utan att för att jag känner av närvaro här inne i lägenheten nu. Jag tänkte att vi skulle testa de andra ratings som jag har också, som jag har laddat ner från Laxton Ghost. Det finns en inspelningsmetod som man spelar in ljud. Och då ska jag kunna ställa frågor och prata i inspelningen. Och samtidigt i inspelningen ska jag höra om någon annan pratar också med mig. Så det ska vi också pröva. Och nu tänker jag, kör på bara, utan jag kör tills det, jag känner att det är lugnt här nu. Blir det två videos, då blir det. Då blir det avsnitt 1 och 2. Eller 3, beroende på hur lång tid det tar. Om det finns någon ande här som vill prata, meddela någonting eller bara kommunicera med mig, så kom hit nu. Kom och prata. Ge er till känna nu. Kom och prata med mig nu. Jag sitter där och väntar. Finns det någon ande här som vill prata med mig? So dead. Vixen, hallå, hallå, hallå. Koppla mig till 22. Kanske hjälpa om man drar på lite en spöklig musik. Tack så mycket. Vem är närvarande?
Vem är det som är här? Kungen. Kungen? Vad är det med kungen då? Du vet för mig vad det heter? Långt. Vad menar du med långt? Är du i den här lägenheten just nu? Ambitiösa. Ambitiösa. Vill du berätta för mig vad du heter? Fortfarande. Fortfarande vadå? Vad heter du? Är du kvar? Barn. Barn? Vad menas med barn? Vill du utveckla dig? Utomlands. Vad menar du med utomlands? Planering. Vad heter du och var kommer du ifrån? Är glass kallt? Är glass kallt? Fågel. Ja. Häst och vagn. Men allvarligt, vad heter du? Vill du svara på mina frågor? Alltså, ni hör ju själva, svart på vitt. Vad är seriösheten någonstans?
Fråga fan inte mig. Där har ni anledningen till varför inte jag kör det här så himla ofta. Pröva ett sista verktyg. EVP, rekorder. Och det är då jag spelar i min röst och eventuellt kanske andens röst. Finns det någon här inne? Vill du prata? Har du någon avsikt med att vara här? Är du i den här lägenheten just nu? Vet du vem jag är? Vem är du? Har du någonting att säga? Finns det någon här inne? Vill du prata? Har du någon avsikt med att vara här? Är du i den här lägenheten just nu? Nej. Vet du vem jag är? Spotify som jag vet. Vem är du? Har du någonting att säga? Sagt. Nu har ni svart på vitt varför jag inte kör spökjakt här själv längre. Av den här anledningen. Alltså det är inte seriöst någonstans. Det är inte seriöst någonstans här längre. Det är därför jag inte kör det längre. För leder ingenstans ändå. Så att, där har ni svaret på frågan. Varför jag inte kör spökjakt här längre. Nu kanske ni undrar varför jag har lagt upp ytterligare en video idag. Men jag tänker på er prenumeranter. Lite bonus. Nej, i alla fall, skämt åsido. Så här är det. Nu har den det, svart på vitt. Svart på vitt. Hur som helst, ha en fortsatt trevlig kväll. Och nu lovar jag inte att lägga upp några fler videos för den här kvällen. Utan nu räcker det. Ses imorgon. Tack så mycket. Tjurru!